Fredrik Bergvik, målvakt i Frölunda J20. Vinst på straffar idag mot HV71. Hur summerar du matchen? Jag tycker de startar bättre än oss. De är bättre med från början och de styr matchen i första perioden, känner jag, stora delar. I andra perioden så börjar de också väldigt bra. Får en 2-0 ledning, sen vaknar vi till och då tar vi över spelet helt, tycker jag, mot slutet av andra. Sista perioden var lite fram och tillbaka. Lite surt att vi inte fick med oss 3 poäng. Jag tyckte vi var värda det redan, men det var skönt att vi kunde vinna på straffar i alla fall. Du hade ju en del att göra i första och större delen av andra perioden. Men sen i tredje perioden så fick du bara 4 skott på dig. Och sen straffade. Hur svårt är det att ladda om där? Liksom, vad står du? Ja, det är jättemycket att göra. Ja, det gäller att bara hålla igång hela tiden. Så fort det går ett antal minuter och man börjar känna att man inte riktigt är inne i matchen. Att man inte är riktigt lika varm längre. Då är det bara att försöka hålla igång och röra på sig så att man är redo med skott på gången. Hur svårt är det här ute, man ser det, när det blir straffläggning? Jag gillar faktiskt straffar. Okay. Jag gillar det väldigt mycket. Det är alltid kul, tycker jag. När det är, ändå är det skytten mot en själv. Liksom. Det är, jag tycker det är kul att få. Vi kanske inte ska säga det på video då, eller? Kanon! Växjö borta på onsdag. Hur går tanken inför det? Har du börjat fundera någonting på det? Nej, just nu så bara njuta av segern och så ledigt imorgon. Mm. Sen nu tränar vi måndag, tisdag och så kör vi på onsdag. Så det är bara Kanon! Tack så mycket! Tack så mycket!